Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och ett hockeymagasin här från Motortrend på Ramgatan i Karlstad. Här och jag har två gäster här och det är våra två hockeyexperter. Jonas Höglund, välkommen. Tusen tack. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tackar. Gott, nu börjar det dra sig mot slutspel, Jonas. Ja, det är som hockeyspelare så är det ju bästa tiden på året. Framförallt om man spelar slutspel så är det ju det här man ser fram emot. Mm. Ja, nej, det är ju, nu har man jobbat hårt vad det kan bli, 8-9 månader kanske för att komma hit. Så att nu får vi hoppas att de har mobiliserat det som krävs. Mycket sköna minnen här från den här tiden. Ja, det är det ju, och till och med solen skiner ju, så att det är ju slutspelsväder, så det ser bra ut. Det är världsklass. Vi rullar igång lite och tittar lite grann på tabellen här som han har blev, och vi plockar den i olika sjok här, men längst ner då så har vi ju haft Malmö, Brynäs, HV och Linköping också där då. Vad säger du om bottenstriden som har varit där, Jonas? Nej, det har ju varit ganska klart sedan länge att Malmö skulle få kvala. Det stod ju mellan Brynäs och HV som in i det sista där då, och det var ju för Brynäs del otur för dem då. Men HV där hade ju lite orealistiska förväntningar på sig kanske från början av säsongen. Gick igenom tränarbyte och så vidare, men de räddade upp det mycket tack vare bra spel av lite ledande spelare som André Petersson, som har visat riktigt, riktigt bra form och varit en av seriens bästa spelare. Turligt nog för HV, som då han räddade lite poäng åt dem, så att det var nog räddningen för dem, tror jag. Då ser du de nedre gänget där. Nej, det var väl ungefär som vi sa i höstas, att det blir de lagarna som kommer att kämpa där nere. Malmö var vi väl ganska säkra på. Brynäs har ju haft en nedåtgående trend nu i några år, och det är klart att får man inte till vändningen på den där nedåtgående spiralen så hamnar man ju här till sist, och du, liksom i fjol så ja, det blir kämpigt för dem. Vi pratar om Linköping och Brynäs ungefär på samma ställe, ja, här när vi pratade om hösten, men ni ville ha Brynäs lägre och ni fick ju rätt det. Ja, de visade väl inget, alltså med tanke på fjolåret så visade de väl inte direkt med nyförvärven att det kommer att bli en radikal skillnad till den här säsongen, utan de fortsatte på den vägen. Tyvärr för dem då, så är det ju mardröm att spela de här matcherna nu. Vi ska känna på den här play-inen lite grann sen också. Men mittfältet här då, om vi säger det, nerifrån eller uppifrån kan vi säga det. Oskarshamn, Leksand, Rögle, Luleå. Det är ju de här lagarna som har spelat play-in. Leksand fyller på med bra spelare, riktig ass. Då tappar man spelet, och ja, vad säger de där lagarna som ligger där? Luleå, stor besvikelse. Rögle, besvikelse. Ja, om vi börjar med Luleå där, så är ju tappet av Omark ska jag säga, har varit oerhört kännbart för dem. Han stod ju för, ja, jag skulle nästan säga 80% av deras offensiv förra säsongen. Det var otroligt bra och otroligt viktigt för Luleå, så det var riktigt kännbart. Nyförvärven de har fått in har ju inte alls haft den offensiva kraften, inte ens i närheten. De har andra styrkor, jag tänker på Komaro framförallt då, som kommer in och är en liten pest, har varit så genom hela sin karriär, men det är ju ingen poängspelare. Så att, oturligt nog då för Luleå så har de inte kunnat fylla den luckan efter Omark. Vad säger du om mittfältet där, Thomas? Oskarshamn, Leksand, Rögle, Luleå? Det är väl ungefär som vi trodde det också, att, men det är klart, Luleå och Leksand är ju lag som blixtrar till ibland om man tror att nu kommer klättringen här, men sen åker de dit igen och räddar upp några förluster, så de har ju kämpat där. Och i Leksand är det ju lite knepigt med vad de har laddat in för spelare, och man trodde att nu laddar de in för att
och gå långt här i slutspel och så vidare. Men det blev något konstigt här som du sa. Det blev en annan hierarki i laget. Det blev, de yngre killarna var ju bättre. Ju. Ja, de, alltså när storstjärnorna inte lever upp till det de ska göra. Så, men de ska ändå vara ledare i laget så blir det oftast inte så bra. Luleå och Rögle, det är ju två lag som har hoppas på förstärkningar här men inte fått några utav värde under vintern. Ja, vad drabbar dem? Nej, precis som Jonas sa också med Luleå så alltså när man väger vilka som har lämnat och vilka som har kommit in så är det klart att det är ju inte närheten utav det de har tappat. De hade ju Lepistö där också som var en väldigt klippa i försvaret i fjol. Så att det är klart att det märks ju. Rögle är ju lite, hade vi väl alla lite större förväntningar på, inte minst de själva tror jag med tanke på hur de har gått de sista åren och tycker att de hade ett likvärdigt lag. Så. Men säsongen är inte över för dem, att de kan mycket väl kanske rädda upp det här lite grann på slutet. Sportchefen har haft en svår vinter. Ja, men så är det. Det vi har varit inne på det tidigare också, att man tar nog inte in spelare bara för sakens skull när ekonomin och så som det ser ut med inflationen och det, allting blir dyrare och då ska du fylla på med spelare och då kostar det och då vill de verkligen ta in spelare som ska göra skillnad för lagen och det trodde man ju då i Leksand med, när de tar tillbaka Rivik och Selarik som har varit bland de bästa i ligan och har inte alls uppfyllt förväntningarna sedan de kom tillbaka. Framförallt Rivik är väl en jättestor besvikelse uppe i Leksand. Så att, det är tufft alltså. Det ska finnas spelare som verkligen kommer in och gör skillnad. Leksand trodde de hade fått in två som skulle göra skillnad. Men i de andra lagarna så har de inte kunnat fylla på med någonting i stort sett som ska kunna hjälpa dem och i Rögles fall så har de ju haft oturliga med skador också. Vi är viktiga spelare som Everberg har ju missat mycket, mycket matcher och Saar är borta och så vidare. Så att, men det är som Thomas sa, säsongen lever ju fortfarande för dem så de kan komma undan den här säsongen med helen i behåll ändå kanske i slutändan. Mm. Topp 6 har vi Växjö, Skellefteå, Färjestad, Örebro, Timrå och Frölunda. Stora överraskningen där är ju Timrå som blir femma. Absolut, det var inget som jag trodde från första början, för jag tyckte framförallt att de har en stark forwardsida. Backsidan var väl lite tveksam för mig innan säsongen, men de har ju överträffat alla förväntningar. Jag tror nästan de har överträffat sina egna förväntningar också, man ska vara helt ärlig. Men de har ju de här lokerna som driver det, Lander och Dahlén framförallt, som är de två mest lysande på forwardsidan. Sen har de ju starkt målvaktsspel i Johansson. Det är hög Europaklass på det. Ja, det tycker jag ju absolut. Det är ju väldigt överraskande att inte Dahlén var kvar i NHL från första början. Tycker jag att han kom hem och spelade Timrå igen efter bara något år borta i Nordamerika. Det var lite överraskande för mig. Sen får vi se om han är kvar här nästa säsong. Mm. Toppgänget, vad säger du där Thomas? Topp 6 till Växjö, Skellefteå, Färjestad, Örebro, Timrå och Frölunda. De två lagarna längst upp, de har ju gått loss lite grann och har levt sitt eget liv där, men under det har det ju varit lite annorlunda. Ja, där har det ju varit lite svängningar i tabellen i stort sett hela säsongen. Så att, men att det är de lagen som är där uppe, det är väl Timrå då kanske som har överraskat lite grann, men annars så är det väl som vi trodde där också. Sen har ju Skellefteå och Växjö varit oerhört starka. De har ju inte haft några svackor på hela säsongen. De har torskat någon eller ett par matcher så, men direkt studsat tillbaka sen. Så att, de har hållit en väldigt hög klass. Så de blir svåra att tas med, tror jag. Absolut största överraskningen Timrå. Ja. Ja. Utan tvekan här. Nu ska vi börja känna på det här lite mer. Vi ska prata om den här playouten här mellan Brynäs och Malmö här, och det är ju inte så många som har varit med och spelat här, för det har inte varit så många år. Vad tänker du Brynäs och Malmö? Det här är ju ett lag som hela klubben, är ju, existensen är ju på spel. Ja, det är ju inte roliga dagar för de här föreningarna som spelar där. Malmö har ju varit förberedda på det här en mycket längre tid. Brynäs trodde väl än in i det sista att de skulle slippa det. Går igenom ett tränarbyte mitt under, precis innan kvalspelet ska dra igång. Lite tveksam till
Inget ont om Ove Molin och de killarna som tar över, men jag skulle gärna sett att någon utifrån kom in och med en ny röst. Det här är ju en kompis till många av spelarna som har gått in och ut i det här omklädningsrummet. Det är en budgetvärvning. Ja, men exakt. Och han har gått in och ut där i många, många år. Och samma med masken. Det är oerhört kompetenta hockeyfolk, det säger jag ingenting om. Men just då att de ska komma in och rädda Brynäs i det här läget. Jag hoppas för deras skull givetvis att de gör det, men jag tror det blir tufft. Ja, det är ju en mardrömssituation. Mycket tradition de spelar ju för hela bygden liksom. Mm. Det är ju inte bara för klubbmärket, utan det är ju många anställda med familjer och det ena med det andra, så att det är en oerhörd press på dem. Det är ett alltså. Jättehockeyfest, det är ju som Karlstad. Ja, absolut. Det är väl Brynäs och Färjestad som aldrig har varit ur elitserien och SHL, så att det är klart att det är ju en klubb med tradition och var väldigt framgångsrik och sådär, så att det är ju, nej, det är en jättetuff situation, men det är alltså skillnaden mellan Malmö och Brynäs, det är ju det vi varit inne på här, att Malmö har ju varit inställda på den längre tid och kunnat bra kanske avslutningar de haft på serien här. Ja, men det kanske också tyder på att de preparerade laget för att vara och liksom vara starka nu då när den här situationen uppstått, att de har tränat för att vara som bäst nu kanske och reda ut det här. Och jag tycker på något sätt att de kanske har mer den typen av spelare som krävs. Lite mer oömma. Ja, oömma. De går i hård trafik och de har lite spets som Händemark. Nu verkar Händemark kommit igång här och leverera poäng och så här också. Och kanske Söderberg också kan sprattla till lite här de här matcherna. Så att nej, jag tror att det blir lite tufft för Brynäs faktiskt. Jag tror du om utgången? Nej, jag törs inte se. Men det är ju de som klarar av att hantera pressen bäst som kommer att vinna det här. Jag tror också att om man tittar tillbaka och ser hur Malmö har tidigare säsonger. De har varit upp och ner, de har varit ner i Allsvenskan tidigare. Så jag tror inte tyngden på deras axlar är lika jobbig som det är i Brynäs. För Brynäs, det är som Thomas säger, Brynäs, det känns som att de har lite mera, eller väldigt mycket mer att spela för skulle jag säga, just med det här med trycket från fans och bygden och så vidare. Malmö har inte det trycket på sig som Brynäs har. Det är inte första lag i stan heller, det är väl Malmö FF som är det. Ja, exakt. Fotbollen är ju störst. Det är ju annat. Nej, fotbollen är ju störst. Det är ju klart att hockeyn är stor också i Malmö, men inte på samma sätt som hockeyn i Gävle. Så att och sia om utgången. Jag tror att det kommer gå till 7 matcher. Nu vann ju Malmö första i Gävle igår. Så att blir det 0-2 till om Malmö tar nästa, då ser det riktigt riktigt tufft ut för Brynäs. Nej, jag tror också att Malmö förstod ju att de kommer att bli ett av de här två lagen. För de låg så pass långt efter. Även om de vann lite på slutet så var försprånget till lagen ovanför strecket där för långt. Medan Brynäs, de hoppades och hoppades och hoppades omgång efter omgång. Och sen när det väl uppdagades att det blir kvalspelet här så var det nästan som en chock för dem, och så blir det lite panikåtgärder, man byter coach 2 dagar innan det ska dra igång och så vidare. Det sänder, alltså det sprider ju en panik i organisationen, och det är ju inget som gynnar spelarna. Jag har varit rätt nära här när det har gått dåligt, och den som kör ismaskinen, det syns på honom att han har inte haft sina bästa dagar. Nej, men så blir det ju. Det smittar ju av genom alltihop. Så att, Spännande serie. Men nu går vi in på huvudrätten. Det är ju kvartsfinalspelet här. Då. Det är gött att det är igång nu. Växjö, Luleå här då. Växjö. Kanonbra vinter här med Jörgen Jönsson vid rodret. Bra backar. Han har fått ihop alltihopa tycker jag. Så har man Rosén där framme som spelar inte roligt, spelar snålt men vinner matcher. Ja, det gör de. De har gjort ett jättebra jobb i en jättebra säsong. Backsidan i Växjö är väl en av de starkaste i SHL också. Så att, nej, jag ger inte Luleå någon chans alls där ska jag säga. Jag är rädd för Luleås del att det kan bli 0-4 för dem faktiskt. Jag tror.
Växjö har gjort det jättebra. Det var, att de skulle vara med någonstans där uppe, det trodde vi väl allihop. Men att de skulle vara topp två och liksom lega där i stort sett hela säsongen, det trodde inte jag i alla fall. Jörgen har gjort det jättebra. Bra målvakt, bra försvarsspel, bra special teams. Det är de ingredienserna som behövs nu när det drar ihop sig. Så att, får de vara skadefria så tror jag att de kan gå långt, och jag tror inte att Luleå kan skaka dem. Nej, de tar ju play-in-vägen här och gjorde det här nere i Oskarshamn på matcher. Det är väl knappt så de åker hem till Luleå. Det brukar inte komma, brukar inte gå bakvägen så på det sättet. Nej, de har väl egentligen kanske ett bättre lag än vad de har visat under seriens gång här, och det är möjligt att de kan få till det lite grann här nu på slutet, men jag tror inte att de kan skaka Växjö i alla fall. Nej, det som jag sa, och sen har de haft några det som kan vara nu är ju deras stress och oro släppt lite grann. Det var ju det här de siktade på. Nu har de tagit sig dit, så nu kanske de spelar med lite lättare axlar och huvud upp och liksom kan spela för sin lite mer avslappnat helt enkelt. Det är väl det som talar för Luleå, men det är ytterst jag ger dem inte alls någon. De har haft några tuffa matcher som du sa mot Oskarshamn här också. Hoppar direkt in och möter serieledarna som har varit bästa laget i Sverige under hela säsongen, så att det är en tuff uppgift för dem, men nej, jag står fast vid 4-0 till Växjö faktiskt. Växjö alltså som vann serien, en av huvudfavoriterna här i slutklämmen. Kvartsfinalen nummer två har Skellefteå och Rögle. Skellefteå en bra säsong, förutom de sista 7-8 matcherna man hittar inte sätt att vinna. Hur är det för lag att gå in med förluster så där inför ett slutspel? Har de tränat hårdare? Vad tänker du, Jonas? Ja, det kan det nog vara lite grann. Att de har nog förberett sig för slutspel i en längre stund här och kanske ökat på träningsdosen lite grann, vilket har gjort att det är det som spelet kan vara den lilla skillnaden. Ja, man hör ju talas om lag som gör det och kanske låter matcherna kanske, ja, inte att det är viktigt att vinna, det är det ju alltid hela tiden, men just att de har siktet inställt på slutspel hela tiden, så att det här är en serie som jag ser fram emot. Jag ser Rögle. Bra tryck i Ängelholm också. Ja, absolut, och jag har sett Rögle som en av de största negativa överraskningarna den här säsongen. Jag har trott att de skulle bli väldigt mycket bättre än vad de var. Nu får vi se då hur allvarliga de här skadorna är på. Jag tror att Everberg var sjuk bara, så att Sar är skadad. Alltså, de är ju viktiga givetvis. Det är ju 2/3 av deras första kedja som går bort där. Men är de tillbaka så kan de matcha Skellefteå, men jag tror ändå att det blir Skellefteå som går segrande ur den serien. Ser du runt Skellefteå och Rögle? Jag tror också att Skellefteå ror hem den serien. De har ju, jag håller dem som favoriter till alltihop. Ja, men det har ju i princip ett fulltaligt lag nästan hela tiden. Rögle har ju inte varit, saknar Everberg till exempel. Det syndes ju när han kom tillbaka. Ja, men det gör det ju naturligtvis. Men nu är det en annan motståndare också. Och Skellefteå har ju många spelare som har varit i den här situationen tidigare. Och de har också en bra målvakt och de har en väldigt spets, alltså deras powerplay och så vidare är ju jättebra, så att de spelar med en fart också som jag tror många lag har svårt att klara av. Spelar en väldigt rolig hockey också, Skellefteå? Ja, det gör de. Det är öppna spel. Skellefteå? Nej, de har imponerat som sagt. Sen tror jag, jag såg att de förlängde med Söderström här också. Viktig pjäs och få det avtalet klart innan slutspel också kan göra att han slipper oroa sig för framtiden också. Han har en otroligt stark säsong bakom sig. Sen tycker jag ju också de här Möller och Lindström håller ju fortfarande väldigt, väldigt hög klass, samtidigt som de här yngre killarna med Hugg och Jonsson och vad de heter där uppe. Så att, och samtidigt så Podas på backen där som är riktigt sevärdhet och en av absoluta topparna på backsidan i SHL. Så att,
Och deras powerplay har ju så många möjligheter när de är ute. De hittar ju... Ja, det är inte många matcher de har gått utan ett starkt powerplay. Nej, riktigt bra lag där, så att det är väl övervikt för dem. Går över på nästa kvartsfinal här då, Örebro-Timrå. Örebro har ju varit lite upp och ner och varit lite... Det var Abols dem som försvann och det var... Eller det försvann, han skrev på för Rögle och... På ledarsidan har varit snack och... Men på något sätt har de knutit nävarna ordentligt här i Örebro och slutar här fyra i alla fall och går in i den här matchen. Men har Timrå och alla med så känns det ändå lite uppe tycker jag. Ja, det är väl den serien, eller jag ska inte säga att det är den serien, men det är en serie som är oviss. Man vet inte riktigt hur Örebro kommer uppträda. Jag tror Timrå kommer gå in avslappnat, bara ser möjligheterna i det här. Det kan vara lite mera... stress och oro kanske för att gå vidare i Örebro. Men de har haft en lite upp- och nedsäsong som de är inne på. Hur det blev med Abos och hans kontraktsförlängning och så vidare. Men kredit till honom, han spelade sin bästa hockey när det här blev klart. Att han hade gjort klart för Rögle till nästa säsong. Då började han spela som spelar så bra hockey som han verkligen visar vilken bra hockeyspelare han verkligen är. Så att innan det så hade ju hans spel inte alls varit i paritet vad han har varit tidigare i säsongen. Så att, men det är en oviss serie så att jag vet inte riktigt hur jag ska... Jag tror nog att det är fördel Örebro i alla fall i slutändan, det tror jag. Thomas, Örebro tippar? Ja, det är en jättesvår tippad matchserie, det tycker jag. Precis det vi är inne på, jag tror Örebro, de satte sig nog och pratade ut ordentligt efter den turbulensen de hade där när det stod klart att tränarna inte är kvar och Abols försvinner och det ena med det andra. Det var ju lite skakigt där ett tag, men på något sätt så kom de stärkta ur den där perioden de hade där och varit som bäst efter det. Så att, de fick ordning på grejerna och de... Men de är lite svårtippade så där. Bra målvakt Örebro. Ja, det har de och det kan ju vara det som fäller avgörandet. Men jag tror att det blir en väldigt jämn serie och väldigt svårt. Det är väl ingen som är favorit där egentligen, utan det kan gå hur som helst. Både Örebro och Timrå, det är inga vanliga slutspelslag. Det är ju lite grann allihopa, organisationen och allting. Det är lite nybörjare på den här nivån. Det är lite nybörjare och ja, vad kan det göra? Ja, nej, men det är ju bara att gilla läget och liksom, det är ju, alla vill ju vara i den här situationen så att man får ju njuta av det samtidigt som att man får ju inte hålla igen på något utan det är ju att kräma ur det man har nu och förhoppningsvis så ja, går det den vägen man vill. Mm, hur kommer det se ut där tror du? Nej, jag tror att det är en serie som jag förväntar mig ska bli lång, tuff, jämn. Vi har varit inne på målvaktsspelet. Timrås målvakt har också storspelat under säsongen. Enroth har rutin från landslaget. Du spelar med någon gång. Nej, inte riktigt sån rutin har han inte. Men han har ändå varit i NHL flera år och landslagsspel och så vidare. Så att rutinen, om man ska väga in där, så är ju fördel Örebro. Men Johansson i Timrå har varit en jättestark säsong också. Så att väldigt, väldigt svårtippad serie. Men lite fördel Örebro för min del. Jag vill ha lite resultat. Växjö i Luleå. 4-0. 4-1. Skellefteå i Rögle. 4-2. Skellefteå. 4-1. Örebro i Timrå. 4-2 Örebro. 4-3. Oh, det blir en game 7. Det blir han Thomas Forsman. Då går vi in på Färjestad Frölunda här då. Det har ju varit ett spöke i nästa. Det dröjde ju länge när det blev riktigt bra Frölunda. Det var ju final 80 var det väl någon gång här tidigt då, men sen har det dröjt det tills det behövde han ner Conny Evensson härifrån en liten grej när det började och etablera sig där då, men jag tycker med de resurser att det är inte så bra som man ska kunna förvänta sig. Ja, det är ju Rönnberg kom med hela, ja. Ja, Frölunda har ju haft en tuff säsong.
olika anledningar. Målvaktsspelet, Lasse Johansson var ju hyllad i Europas bästa mål. Han har ju inte riktigt levt upp till förväntningarna. Ryan Lash som öst in poäng sista säsongerna har inte alls varit så lik i år. Du har en 40-åring som leder poängligan i laget, drar loket. Joel Lundqvist som inte är någon poängspelare av rang om man ska jämföra med andra killar i ligan. Så att, men de har fått till det. De går in i slutspelet med, jag tror med ganska skön känsla faktiskt, tror jag. Frölunda? Ja, de har ju pendlat lite där upp och ner. Men det är ju, många spelare har ju inte levt upp till ryktet. Det är ju några backar där också som kom in som inte riktigt har levt upp till förväntningarna. Men sen när de fick Max Friberg skadad också, han är ju verkligen motorn i det där laget. Han kanske inte är det största namnet, men det är ju en kille som man alltid vet vad man får utav. Och han spelar i boxplay, han spelar powerplay och han är ju oerhört viktig för dem. Det visar väl sig att han är kanske lite viktigare än vad många trodde. Men han kanske är tillbaka här. Jag vet inte hur det ser ut med hans... Han nämnde ju det, Rundberg, att han hade två av sina som han hoppas tillbaka. Det var Friberg och Mursak. Ja. Mursak 19 poäng bara. Det är ju... Ja. Vi är ju inte nöjda med att Pocka gör 15 var här i Färjestad och han gör 19 där och ja. Rönnberg är nöjd. Ja, men grejen är ju också att det får ju hela tiden konsekvenser när någon faller bort. Då ska du börja ändra i laget och sådär och du kanske får en annan... Det kanske inte räcker att ersätta den där utan då börjar du mixtra lite för att få rätt balans och så vidare i laget. Och det kan föra med sig mycket som inte är alltid är positivt. Men det är ju ett rutinerat lag och de har också varit i den här situationen tidigare. Det är möjligt att många av de där sprattlar till nu i slutet av säsongen. Men jag tror inte att de... Jag tycker Färjestad har ett bättre lag och är bättre organiserad och så vidare. Men det ska levereras också. Du var inne på det här tidigare att Lundqvist vinner poängligan här. De får inte tet riktigt i Frölunda, en väntar ju på det. Jag pratar själv om att jag tycker att de håller på med mycket tomgångshockey. De går på fyra kedjor i tre perioder, men det gäller ju vinna matcher också. Ja, men det är som jag var inne på Lars tidigare säsonger. De har ju levt mycket på hans spel i powerplay och sånt bland annat. Men det jag är lite så här, eller det ska bli intressant att se nu, för de har ju några rävar där med Lasu och Sally Olsson och varit med länge, riktiga som höjer sig när slutspelet drar igång, som kan vara otroligt nyttiga för dem. Sen kommer det bli, enligt mig också, en liten match i matchen där Frölunda har Borgman på backen, Färjestad Länström. Det kommer att vara tuffa matcher för dem. Motståndarna vet ju om vem som är den viktigaste spelaren i respektive lag. Borgman är ju överlägset viktigaste backen i Frölunda. Länström i Färjestad, så att de kommer få tuff bevakning givetvis i ett slutspel. Då är det ingen som svänger undan i en närkamp, utan de kommer få känna på, och då är det vem som klarar av det bäst också. Jämför lagdel för lagdel. Vi börjar målvaktssidan. Vi jämför Färjestad med Frölunda. Frölunda har ju Lasse Johansson och så har man Dickov sen också då. Kan det vara Lasse var en matchvinnare här då för Frölunda som är kört? Ja, alltså som vi sa, Lasse kom ju hem och fick stämpeln på sig som Europas bästa målvakt, men har inte riktigt levt upp till det. Men det är klart att kan han få den där uppgången som man har gått och väntat på för Frölundas del, så klart att han blir en oerhört viktig spelare. Färjestad har ju spelat båda två lite grann och båda två har väl blandat och gett lite. Men det vill ju till och kanske bestämma sig nu och den som får förtroendet att han verkligen tar det och visar att beslutet var rätt. För du måste ha en bra målvakt när du har kommit så här långt. Du kan inte gå hela vägen om det är så här lite svajigt. Frölunda, det känns som att de värvar för guld varje år. Ja, men så är det. De har ju stora förväntningar på sig. De har en stor budget.
ställer alltid ett starkt lag ut på isen, men i år av någon anledning så har de inte riktigt, men de är ändå topp 6, så att det är ju ingen besvikelse tror jag ändå för dem. De hade säkert siktat högre givetvis, men nu är de topp 6 och det är det som gäller. Nu är de ett slutspel, vad som helst kan hända. Som Thomas var inne på, målvaktsspelet kommer ju vara oerhört viktigt. Färjestad behöver, jag tror att det är en fördel Tomkins om man jämför, om man ska gå Hildeby Tomkins, så är det nog Tomkins, men han behöver veta att det är han som är etta nu när de går in i slutspelet. De kommer rida honom så långt det går om han inte gör någonting. Ja, för att förstå vad jag menar. Om han spelar som han ska så är det han som är nummer ett, och det känns nog skönt för en målvakt att få den när man går in i ett slutspel. Sen har han en liten jämfört med, om man tänker att han spelade Frölunda förra året, så att då har han väl lite kanske mot dem också då, han vill visa dem jäklarna typ. Mm. Vi var inne lite på backsidan, vad säger backsidan Frölunda, det är ju de som dominerar, det är ju Borggren och sen har de ju Folin där, och det gäller att ha huvudet öppen när han är inne, väldigt väldigt bra back, men sen så är det ju inte, ja det är lite blandat sen i Frölunda. Ja, det är klart att alla är ju inte på den nivån, men så är det väl i alla lag att man har ett par tre som man förlitar sig lite extra på och som man kan spela i viktiga situationer och sådär. Men nej, det är ju de du nämnde där, det är ju riktigt bra spelare och kommer ju säkert att vara lite besvärliga för Färjestad då, men det vill ju till att klura ut det också. Forwardsidan har vi också varit inne på, men Frölunda är det ju Lars och Lundqvist som ligger längst fram. Men Haaland, det är killarna som har varit med länge, som Jonas var inne på här, Roseli Olsson, Lasu, Patrik Karlsson med flera. De har varit med ett tag nu. De har varit med ett tag och det är ju gedigna hockeyspelare. Det är ju... Ja, det är lite tvåvägsspelare och oömma, de går i hård trafik som man säger, men det är ju inte riktigt den där spetsen. Spetsen ska ju Lash stå för, det ska ju Friberg stå för, och är de inte riktigt där, då är det klart att det kommer att påverka deras poängproduktion. De har ju stomme där med killar som har varit med ett tag. Ja, men så är det ju. Vi har varit inne på det. Men, och sen om man tänker prata spets så har de ju, vad heter han, Greco va? Väldigt sporadisk målskytte. Han kan göra mål 6 matcher idag. Sen går han utan en poäng i 6 matcher. Så hittar han till ett slutspel här nu också. Då är det ju, ser det ju bra ut för Frölunda också givetvis. Men det är väl ingen spelare som man ska lägga någon större vikt på kanske som motståndare, men om vi pratar lite spets, det finns ju killar som kan lyfta sig. Jag vill lyfta en back till i Frölunda, som är Filip Johansson, rightbacken. Det påminner lite om Joel Nyström här hemma. Har väl inte samma skridskåkning som vad Joel har, men han har en uppsida i sin offensiv. Så där får vi, om man tittar offensiva backar i som behöver få lite smällar, så är det ju Borgman och Filip Johansson. Folin är ju med, har ju sin styrka i defensiven. Då gäller det ju för våra forwards så att säga att se upp och veta att de kommer få en smäll varje gång han är inne på isen. Så att, men offensivt så är, på backsidan där, så är det ju Borgman och Filip Johansson. Mm. Vi går över på Färjestad, så vi har varit inne och känt lite här och var här nu. Men jag tror de kommer gå med Tomkins, och sen så har de Hildeby i bakfickan lite grann. Han gjorde ju en kanoninsats här nere i sista matchen mot Frölunda. Det är ju perfekt då i bakfickan, och han är lite ung, så han kanske. Ja, men jag tror också just att rutinen står ju lite, lutar ju lite mer åt Tomkins. Tomkins spelade i Frölunda förra året också, så att, och ingen av dem har haft en jättesäsong om man ska vara helt ärlig. De har varit stabila, men de har kunnat vara bättre också enligt mig, så att, men jag tror ändå att de kommer rida Tomkins. Ja, nej, men det är alltså det är inte så stor skillnad på dem, och de har ju matchat båda, så att det kan ju vara lite dagsform som avgör, men jag tror att jag vill se en målvakt som strider, att han liksom han gör allt han kan, att han inte liksom agerar lojt och försiktigt så där. Det brukar inte sprida någon trygghet i försvaret, utan och där har de väl båda varit lite upp och ner, men jag tror också att man går med Tomkins till att börja med i alla fall. Mm.
Färjestads backsida här. Jag tyckte det var synd här när Pocka blev skadad. Jag ville ha sett honom i ett slutspel, men då har man ju sen tidigare man Nyström, då Lennström som är verklig topp och Davidson, den nya transatlanten, de kan ju ta mycket speltid och sen så kanske de andra med och fyller i, men det var synd att Pocka försvann för det satt ja, i ett jättebra läge. Ja, han kan ju sätta stopp i spelet med sin, han är ju en fysiskt stark kille så, även om han inte smäller på stup i ett så är han ju stark i situationerna, men Davidson har ju kommit in bra, han sätter ju stopp i spelet och han visar att han täcker skott och han kommer att bli nyttig i den här typen av matchserier. Sen är det ju oerhört viktigt att både Lennström och Nyström får vara friska och krya och kan spela sitt spel. För det är, båda de är ju av den typen av spelare som kan avgöra matcherna. Mm, det kommer ju chefa ett varsitt powerplay där. Ja, men så är det. Du har ju inga andra backar som ska kunna ta deras plats så att säga, utan det är de två som ska spela. Och sen tror jag säkert det kommer vara så att jag tycker att Davidson har kommit in och gjort det jättebra, spelar enkelt. Det är som Thomas säger, han stannar upp anfallsspel. Han är liksom, han spelar ett bra backspel, enkelt första pass, snabbt första pass, bra skridskoåkning och fysiskt spel, så att han kommer vara oerhört nyttig. Jag tror att han och Göransson kommer väl vara det här shutdown-paret, om man säger det, som ska vara det paret som möter ja, motståndarnas toppforward, som man säger så. Då. Så att, det är väl Nyström, Lennström och så Göransson och i alla fall i Pockas bortfall här nu då, och Davidson som kommer få de mesta istiden av backarna. Mm. Forwardsidan här då, Färjestad, nu det är ju en del som Joakim Nygård till exempel, han har fått gjort mycket, mycket jobb i defensiven och det har ju varit tunt med spelare så det är många som har fått jobba i bägge riktningarna då, säger nu ser det ju lite annorlunda ut när vi har lite mer spelare som är fräscha. Mm. Ja, om man tittar, går forward för forward så är det ju, då väger det över till Färjestads fördel tycker jag, samtidigt som det finns mer att hämta utav forward i Färjestad också. Det är som du säger, det har varit mycket skador, många har fått jobba kanske mer defensivt än vad de har varit vana vid sen tidigare säsonger, så att man... De har fått krama ut där de haft i Malaterna. Ja, men så är det, och de har gjort det fantastiskt bra, de är ändå... Det är topp tre efter 52 omgångar i SHL och har haft så mycket skador som de har haft, så att det har gjort en jättestark säsong så här långt. Mm. Ja, nej, alltså Färjestads forwardsida, om de får igång alla spelarna där, är ju kanske en av seriens bästa forwardsbesättning, så att det, kan man få se det spelet de visade upp i fjol. Helt plötsligt gick de ut och spelade fysiskt, de tog för sig och det knockar alltså, Skellefteå då? De var ju livrädda när Ejdsell kom 100 kilo i ryggen och han fullföljde varenda gång. Och Nygård och de här också med sin skridskoåkning och så vidare. Då är det ju, det är precis det man önskar och det man vill se. Och då, det skapar ju så mycket utrymme för de andra också. Om man liksom sätter sig i respekt direkt. Alla behöver ju upp nu. Jag menar, åker man upp till Skellefteå och vinner med 10 forwards. Faran kan vara ibland att när alla kommer tillbaka att man invaggas i en liten falsk säkerhet att nu ordnar det sig för nu är alla med och tillbaka. Det är ingenting som går av sig självt, utan man måste ju skruva på vredet fullt ut och liksom ge det man har för dagen. Och sen hoppas man ju då också att de här naturliga målskyttar och poänggörare liksom får lite medgång där också, att poängerna trillar in, då växer man hela tiden, va? Så att det ska bli jätteintressant att se nu, men kul att man inte behöver vara orolig i dagsläget i alla fall för att den och den saknas, utan att nu är de i stort sett intakt där, och det ska bli jätteroligt att se. Färjestad har ju bra forwards.
vi skulle kanske, om inte det har varit så mycket skador, kanske haft någon som hade 45 poäng och några fler över 40. Men vi fått spritt ut det här också då, när det har sett ut som det har gjort med skador. Ja, men det har ju blivit så. Du har ju spelare som har riktigt lyft sig. Tänker på Forsell och de här killarna, och Lavner har fått mycket mer istid än vad som kanske var tänkt från början av säsongen. De har lyft upp sig och gjort det jättebra och fått peta in lite puckar här och där också. Så att, men jag skulle jag tror att den viktigaste delen, eller en av de viktigaste delen, är fungerande powerplay givetvis. Special teams överhuvudtaget kommer att vara otroligt viktigt i slutspel. Alltid viktigt i slutspel. Tillsammans med målvaktsspelet också givetvis. Så att, men det, om man ska... Det, jag tycker att det är fördel Färjestad om man ska se det över hur säsongen har sett ut. Så när in på Ellie nu så verkar det ju vara helt skadefritt. Ellie kanske till och med kan vara med på fredag, jag vet inte, men han tränar ju för fullt i alla fall nu. De kanske baggar in honom i några byten här och där till att börja med. Så att får de vara skadefria och då tror jag då är det fördel förresten. Powerplay då, det är ju... Det kommer ju också kunna bli bättre nu när man kan använda spelarna på ett annat sätt. Jag tänkte på Marcus Nilsson där som ska leda en av powerplayen av det. Ja, absolut. Det man kan tycka ibland är ju att de kanske söker för mycket passningar istället för att söka avslut. Och det blir lite duttigt ibland med små och korta passningar som det är lätt för försvararna, liksom en försvarare kan nästan ta två spelare, va? För att det blir så små nätspel. Men när de är igång ordentligt och när de gör sina mål så då har de ju då räddar de ju upp ett fantastiskt spel, så att det är ju dit de i ett slutspel, då måste det vara rejält hela tiden. Ibland måste du ha lite marginal på sakerna och så där, va? Men så, det går liksom inte. Det går så fort att få en uppförsbacke, så att det vill till att vara på hugget från början. Men får de igång det här, för de har ju liksom kvaliteterna, de har ju fantastiska spelare för just PP-spel, så att det vore kul att se det direkt från första början. Och det gör ju också att motståndaren får respekt och kanske aktar sig för och dra på sig utvisningar då, att man blir lite försiktigare i närkamper och så vidare. Så att det är betydelsefullt. Powerplay, Marcus Nilsson där och de killarna som ska hålla i det här då? Ja, Nilsson är ju topp i ligan i powerplay, playmaking skills och allting, och det, vad jag skulle önska att han skulle vara lite mer som Lindström uppe i Skellefteå, kanske ta lite mer avslut själv. Han har faktiskt rätt bra skott och varje gång han skjuter i stort sett i powerplay så sitter han ju i nättaket, så att jag förstår inte riktigt varför han inte nyttjar det mer. Samtidigt så är ju passningsspelet hans styrka. Han har väl inte det i sig att han ska skjuta mer än vad han gör, men om man gjorde det så skulle han inte vara... Då skulle det vara ytterligare ett hot för motståndarna, för att i nuläget så kan de bara fokusera på att när Lillis har pucken då är det pass som gäller liksom. Så han skulle överraska med mer skott här och där. Sen om man går tillbaka, lär sig ju Frölundas Lillis, så att han är ju på samma sätt där. Men han får inte TT igår, vad vi på samma. Så jag tycker ju att Lillis har bättre hjälp än vad Lars har i Frölunda. Jag tycker, och där Frölundas powerplay har varit väldigt långsamt, stillastående. Det har gått via Lars allting, och Lars har inte alls varit där han har varit tidigare. Så att powerplay versus powerplay, så är det ju också där för det faktiskt. Det går ju inte över via Lars nu när man spelar med honom på den platsen, ja, i flera år här, då skulle ha gjort det tidigare säsongen. Ja, nej, det går ju vi inte. Vi har ju ingen bättre kanske. Nej, eller? Det kan ju vara så, men jag menar, man vet ju också vad han har och kan prestera sina bästa stunder, så man hoppas nog in i det sista där. Det ska nog mycket till om de ska börja ändra på det nu. Det tror jag inte att de gör. Hur kommer det se ut då på isen, tror du? Det kommer att bli mycket kamp. Det är ju inte bara en vanlig hockeymatch. Färjestad-Frölunda är ju lite mer. Det är ju västderby och det är mycket
historik kring de här mötena, så att det blir en tuff serie, men det är viktigt att ta första matchen här hemma, och man har ju skaffat sig en hemmaplansfördel, så att den får man ju inte slarva bort, tycker jag. Hur kommer det att se ut? Nej, det kommer att bli en redig kamp. Ja, det kommer att vara kamp, det kommer att vara intensivt, det kommer att vara fartfyllt, det kommer att vara publikfest. Gäller här på fredag, där förväntningarna kommer ju vara skyhöga på Färjestad. Det kommer att vara fullt på i LA, det kommer att vara fullt på krogarna runt om i Karlstad som visar matcherna. Så att, och jag tror också att Färjestad, om man går tillbaka till förra säsongen också, de vet vad de har att vänta sig av stan här när slutspel går igång här. Så att, och sen gäller det att klara av den pressen också och liksom inte gå ut och vara för övertända och kanske dra på sig utvisningar och ge Frölunda lite onödigt många powerplay kanske i början och hamna i underläge och så vidare. Men jag tror inte att risken är så stor på det för att det ska hända, utan jag tror att Färjestad kommer att klara av det här galant. Mm. Men serien kommer ju gå ner till Göteborg på söndag, och i Skandinavien där finns det ju bara ett läge för Frölunda, det är ju full gas då. Mm. Men det är inte säkert att de behöver få utdelning då, det. Ja, men så är det ju. Så är det. Men jag tror att i den här serien så är det fördel, hemmaplansfördel kommer väga in rätt tungt. Det är två starka hemmalag, och Färjestad i det här läget har ju turen att ha fördel av hemmaplan. Så att det gäller, första matchen är nyckeln. Vinner Frölunda första matchen här i Karlstad på fredag, då ser det genast mycket mörkare ut. Men kan Färjestad ta den och sen knipa en match ner i Göteborg, då jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tror och hoppas på att Färjestad ska vinna. Liksom. Man kan prata om den här serien i oändligheter, så att det ska bli väldigt, väldigt kul att se. Ja, men en kan ju inte tänka att de ska få stryk första på fredag, för då blir ju allting annorlunda. Men det har ju gått och vänt det också. Va? Men, ja. Vad säger du hemmaplansfördelen? Det är ju bäst av sju, så att man får ju inte sjunka genom golvet om man skulle torska. Men jag menar, nu är vi här där vi längtar efter sen när killarna börjar försäsongsträna i maj, så har de ju den här målbilden att få vara här i ett slutspel och möta Frölunda. Det är ju fest direkt, så det är ju bara in i bubblan nu och njut av det här som komma skall, och ångra ingenting efteråt. Varför gjorde jag inte så och så, utan nu plockar man fram det man har och knyter näven och se till nu det är det. Ja, vad det kan vara, en och en halv månad till kvar på säsongen max, och då vill det till att liksom kräma ur det man har kvar då och göra det bästa av det. Vad tippar du? Jag tror att Färjestad vinner med 4-2 kanske. Och det grundar du på att det är ett bättre hockeylag? Ja, jag tycker att de är bättre, men som sagt, det ska fram också. Jag tycker att de borde klara. De har ju vunnit nere i Göteborg också och så vidare, så att de är vunnit 3 av 4 här under grundserien. Ja, nej, men jag tycker att de bör klara av det här, och det är klart, sen är det Frölunda, det är slutspel och så vidare, så vi får väl ge dem max 2 matcher då i Göteborg. Jonas, tips? Jag tror också Färjestad vinner. Jag tror säg 4-0. Nej, inte 4-0, men jag tror 4-1. Jag tror inte Frölunda har egentligen någonting att sätta till här. Även om grundserien kan du kasta ut genom fönstret, betyder inte skit i nuläget. Men jag tror att Färjestad är så mycket starkare än vad Frölunda är, så jag tror 4-1. Största farorna, det är om en kommer ut och inte är riktigt laddad, eller? Ja, men den risken ska vara, finns inte, som sagt var, så att det är snarare åt andra hållet, att de är för övertända och att det kan låsa sig lite där, men att de kommer ut och är inte supertaggade, den finns inte. Jonas Höglund, Thomas Rundqvist, jag hoppas vi kommer förmodligen att träffas inför en semifinalserie här, det hoppas vi, annars så ja, vi utgår inte från något annat. Nej. Stort tack för att du tog tid. Tack så mycket. Tack. Och till er andra då, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Det är en tv-kanal. Filmen finns även på glimt.tv, vår playkanal. Ni hittar oss på YouTube också. Nu drar slutspelet igång. Det är nu det roligaste börjar.
ha nu kul några veckor här nu. Jag hoppas att Färjestad gör så att vi får kul. Tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.